IFK Skövdes tränare Peter Johansson, 25-24. Vi räknade att det var 3 sekunder kvar när det där sista målet kom. Hur känns det precis här efter matchen? Det är klart att det känns fantastiskt. Alltså, vi har ju varit med om motsatsen x antal gånger denna. Kanske inte just med 3 sekunder kvar, men i liknande situation. Så det är klart att det på något sätt kändes det rättvist. Sen är det en jämn och tät match och kan gå åt alla håll. Va? Men det är klart, jag skrek ju rätt ut. Jädrigt glad, jädrigt nöjd. Det är så skönt för alla kring laget, alla i föreningen liksom. Och de som är här och får bevittna en sån här match. Det blir förhoppningsvis väcker det ju nyfikenhet och intresse inför framtiden också. Så att det är skönt för jädrigt många människor. Inte direkt något skönspel, det kan man ju inte påstå. Men väldigt, väldigt spännande. Det var jämnt hela matchen. Så har det inte de andra matcherna mot Hammarby varit precis? Nej, de har väl svängt lite mer målmässigt. Att ena laget har lett lite mer än det andra. Så här. Men nu har det varit jämnt och tätt och vi ville... Och lyckades också vara betydligt mer fysiska i vårt försvarsspel. Fick med oss Robban i mål på ett bra sätt. Sen är det svårt att ha skönspel över 60 minuter mot ett offensivt försvar. För det är rätt tufft och energikrävande. Och sen backar de ner från 3-2-1 till 5-1. Och där fick vi lite bekymmer innan vi hittade rätt. Så. Det är ju inte så lätt och spela mot ett sånt lag kan man ju förstå. Och om du tittar på lite grann hur det gick idag, vad är du mest nöjd med då i ditt eget lagsspel? Ja, alltså försvar och målvaktsspel är klart. Sen är det att vi är ganska konsekventa och gör lite grann samma sak i anfallsspelet som vi ändå känner. Vi är ju inte mål varje gång och sådär, men vi skapar någonting utifrån ett spel och det är jag väldigt nöjd med. Ja, några av de affischnamnen har ju försvunnit här på de senaste matcherna. Hur tycker du att det har påverkat laget i stort? Det är klart att det är ju, om vi tar Jonas Kjellman, så är det en kvalitetsspelare utan dess like såklart. Och han har ju tillfört mycket med sin professionalitet och sin inställning på, när det gäller träning och match. Men samtidigt så känns det nu lite kul och du får Joel spela mer. Alfred kommer att få spela mer och det är lite så. De har ju hamnat lite grann i kläm. Men nu är det deras tur och nu får de skaffa sig jättemycket rutin. Och vi har spelare, Alfred kan spela på fler platser, Rasmus kan spela på fler platser, Jonas kan spela på fler platser. Och det är det som är styrkan nu då. Två matcher i rad, 2 vinster i rad och nu är det Redbergs League borta redan på torsdag. De förlorar stort idag, hur känns det inför den matchen? Ja, ska vi vara ärliga så har vi inte haft en chans mot dem när vi har mött dem. Vi har fått storstryck bägge gångerna och förhoppningsvis så sätter det lite griller i huvudet på dem inför matchen på torsdag med sin förlust idag. Men RIK är RIK, det är ett kämpalag utan dess like, men nu har vi visat att det kan vi också göra. Så då kämpar vi på torsdag och så hoppas att den här trenden håller i sig. Ja, det vore skönt. Det vore gott. Ja, absolut. Grattis. Tack så mycket, tack.